om du fick chansen att ta tillbaka Vem vet mest, hade du gjort det? Alla dagar i veckan, och jag förstår fortfarande inte varför de låg ner det och varför de inte tar tillbaka det nu. Frågesport är hetare än på många hennes år, och jag tycker ändå att public service ska ha en daglig frågesport. Och det är check i varenda box när det gäller public service, med underhållning, folkbildning, alla får vara med, mångfald av människor, nysvenska lär sig om Evertov, Astrid Lindgren. Ja, men du vet, det finns inte en box som inte fylls i den. Alla tycker, när jag säger så där, så tycker bara folk att släpp det där, Rickard, du är bara bitter.